Tjena, Svante Hildeman här, målvakt i Landskrona Boys. En del av er kanske känner igen mig som just målvakt, men jag har också andra intressen, som till exempel läsning. En av mina förebilder är Kasper Schmeichel och en annan är Sara Stridsberg. Och om en av hennes böcker tänkte jag berätta för er nu. Och idag tänkte jag prata om Sara Stridsbergs Beckomberga och det till min familj. Den handlar om tonårstjejen Jackie som växer upp med en alkoholiserad far som blir intagen på ett mentalsjukhus. Beckomberga är då mentalsjukhuset. Så boken handlar om Jackis och pappans relation och hur hon blir en del av det här mentalsjukhuset för att hon besöker honom så ofta och man får veta mycket om livet på sjukhuset. Hur den svenska psykiatriska vården tills ganska nyligen var väldigt, väldigt destruktiv. Och hur patienterna på det här boendet behandlades i många fall som fångar mer än som just patienter. Jag gillar boken för att den är mörk och den framkallar känslor i mig som läsare. Just Sara Stridsbergs prosa är något som jag personligen har... Jag tycker väldigt mycket om den. Det är svårt att motivera någon till att läsa den genom att använda mina ord, för det räcker inte riktigt till. Här på baksidan så är det en recensent som har beskrivit det ganska väl, tycker jag. Som skriver då att som kritiker känner jag mig maktlös inför Stridsbergs prosa. Hur kan jag få dig, kära läsare, att förstå hur fantastiskt hon kan skriva ihop ljuset och mörkret? Och det tycker jag summerar den här recensionen ganska bra.